ett stort problem för Ukraina är ju de stora minfälten som har byggts. Enorma är de. Och det har ju byggts i flera månader av Rysslands ingenjörstrupper. Och det är någonting jag måste säga att ryska ingenjörstrupper är jätteimponerande i den förmågebredd de har. Och så har det alltid varit. Och det visste vi sedan innan också. Alla ingenjörssoldater och officerare i Försvarsmakten vet väl om det. Vilka förmågor de har. Och de har visat sig kompetenta. Det är inget snack om den saken. Så jag tänkte jag ska prata lite nu om de olika minorna som möter Ukraina och som är här på Ukrainas mark och som tyvärr kommer att vara kvar här på Ukrainas mark väldigt länge. Så det börjar vi med lite nu. Så om vi tittar här. Den här minan som jag vill minnas är förbjuden i internationell rätt kallas P51. Lipistock kallar man den här. Det här är en 3D-printad version då. Mina riktiga minor har jag inte fått med mig. Vi har jobbat mycket i östfronten, nu är vi i sydfronten. Och jag kan inte åka hur som helst med skarpa minor. Så att det är 3D-printade, de är jättebra. Wildbee Sweden är det som har fixat dem för mig. Det var en sidnot, nu fortsätter vi. Den här kräver bara lite tryck på den här minan och så exploderar den. Och den här skjuter de ut med helikopter och allt möjligt. Kan de skjuta ut den här med helikopter, grad. De har sådana system som man skjuter den från marken också. Det här är en hydraulisk tändare. Det är det som gör det svårt för dem. För att man kan se video på folk som plockar upp dem så här. För att det här är bara en stabiliseringsorgan. Här händer det ingenting. Men det är extremt farligt för man vet ju aldrig hur känslig den här tändaren är i och med att den är hydraulisk. Så det kan krävas bara väldigt, väldigt lite tryck för att den ska explodera. Går vi vidare till, det här heter PTM1 heter denna. Det är egentligen en liten lipistock fast i större skala och den är till för fordon. Återigen sprids ut från luften på olika sätt. En lite nyare variant på den, PTM3. Nu börjar det bli avancerat. Det här är en magnetisk tändare i denna. Så den känner av hur magnetfältet förändrar sig när ett fordon kör i närheten och då sprängs den. Också en stabilisering på den här så att om den av något sätt skulle rubbas, bara lite så här, smäller det. Också en riktad sprängverkan-funktion i olika delar på denna som ger den extra kraft. Då går vi till ytterligare en förbättring av den minan. PTM4 heter den här minan. Det ser att det har en fallskärm på sig så den riktar den här sprängkraften bara i ett håll. Så då får den mer verkan. Annars väldigt snarlik PTM3. Den fallskärmen behöver inte alltid vara kvar heller. Nu är den på den här bilden. Man kan se den i lite olika stadier. Så där var den. Den har jag tyvärr ingen modell på. Så det får vara där. Det är någonting kanske folk känner igen. POM2 kallas denna. 4 Ruschasko 10 meter 300 gram blät. Den skjuter ut 4 trådar. Gör den. De är 10 meter långa. Och lite tryck på den tråden så smälls den. Och det här är ett stort problem. Den används på väldigt bred front och den skjuts ut på väldigt många olika system. Bland annat den här som jag visade er. Det här är handgranatsvarianten av den kan man säga. Fördel med den är att vissa indikatorer som vi har lyckats 3D-printa kommer skjutas ut som en del av den här armeringsprocessen. För den går flera steg då från att den landar på marken tills att den är armerad och klar så går det flera steg som den behöver gå igenom då. Så det kan bli lite felfunktioner längs med vägen på det. Det är ju positivt kan man ju säga ur ett perspektiv. Men också då att den kommer släppa vad vi kallar för discardables som då indikerar att den är här i närheten. Och här har vi något riktigt elakt som jag aldrig har påträffat och jag är extremt glad att jag inte har påträffat den. POM3 seismisk sensor har den här som här känner vibrationerna i marken när
när man rör sig i närheten. Och den är faktiskt också en hoppmina, så den hoppar upp gör den. Extremt otäck. Vi har bristfällig teknisk information om den här minan. Men vi jobbar med det vi har. Det vi har, det är utsagor från flera ukrainare som har träffat på den. Och då ska man ju försöka sammanställa det och komma fram till, men det här är åtgärdsplanen vi har för om folk stöter på den här. Hur ska de ta sig ut när den här minan är i närheten? Och det är någonting som vi jobbar aktivt med andra anröjare här i området. Så att vi bildar oss en gemensam uppfattning. Men det är ett problem att det här är en väldigt ny mina. Och de enda som vet den här extrema tekniska informationen, alla sanningar kring det. Det kommer väldigt ofta myter om minor. Och det får man liksom försöka jobba sig igenom det träsket för att komma fram till, okej, men vad är rimligt, hur är funktionen? Ja, det är väl det. Och nu har jag pratat om alla de här och deras gemensamma nämnare, varför jag har lagt de här på detta viset. Det är utspridning från luften. Det vill säga att man hittar inte de nedgrävda. Så det måste man ha viktigt på. Utspridning från luften eller inte. Nu är det ju tyvärr så i det här landet att de är extremt fiffiga, ryssarna, på att modifiera saker. Så att det behöver inte alltid vara sant. Och jag har en hel del modifieringar. Och det är fullt med de här, men de kommer inte jag prata om idag. Inte heller om man decimerar. Vi pratar lite teknisk övergripande information om minorna i sig. Men modifieringar är ett faktum. De modifierar mycket och friskt. Och det är någonting man måste veta. Vad är det för modifieringar de gör på de här minorna? För det är väldigt ofta inte bara sådana MacGyver-grejer som kanske finns på någon enstaka mina, utan nej, det modifieras friskt och brett och i hög omfattning. Och väldigt många av de här modifieringarna syftar ju då på att döda ammunitionsröjaren. Så det var det. Men om de där minorna då spreds från luften, så är de här minorna, de grävs ner för hand. Inte alltid nödvändigtvis sant det heller. Allt kan släppas från drönare exempelvis. Är ju någonting som man har lärt sig i det här landet. Så det jobbar de på med. Nu får jag komma hitåt. Här har vi något riktigt elakt. Någonting som man kan hålla på med om man inte skriver på Ottawa-konventionen tydligen. Och någonting som många soldater är väldigt rädda för av god anledning. Truppminor. Lite tryck på de här minorna och så smäls det. Då pratar vi om exempelvis PMN 1, PMN 2, PMN 4. Det finns även PMN 3. Det ser lite ut som den här, men den är lite annorlunda. Men nu pratar vi bara lite övergripande. Och det här är alla tre ett stort problem. Denna är vanligast. Den här producerar de väldigt mycket, så den börjar också bli vanlig. Och de börjar också ta fram de gamla minorna i förrådet. Så att alla tre av de här finns överallt egentligen. Dessa här, som kanske ser ut som truppminor, är inte det. Utan det är försåt till minor. Det vill säga ett skydd för dem. Så att om någon plockar upp den här minan, så smälls både den här minan och den här. Och då har vi lite olika på den. Vi har MS3, MLSIM, alltså ML7, ML8, ML8. Där den här är den de gillar bäst. Och därför, den är väldigt bra, är den. Funkar och är säker för de ryska ingenjörerna att upprätta. Mycket av sånt här finns. Går vi vidare. Världens vanligaste stridsvagnsmina. Har vi pratat om innan. Vet inte vad mycket jag ska säga om den, förutom att det finns specialtändare också. Det finns magnetiska tändare till den. Det finns seismiska tändare till den. Och det finns gud förbannat vad många modifieringar det finns på den här. Så det är väl så.
Om man jämför med en svensk så är den här något mer komplicerad men fortfarande väldigt bra och robust. Trycker ner den här knappen och då nu kommer den här att snurra lite trött här för det här är en övningsmina. Kom igen nu, snurra åt mig. Jag vill inte. Det tar lite tid för den här att armeras. Det gör det säkrare för dem vid upprättande. Så jobbar de. Och då har man en sån här nyckel då. Det här tycker jag folk på den. Så att det tar ett tag från det att man trycker på armeringsknappen tills det att den armerar. Och det är faktiskt någonting som är genomgående för alla de här minorna. Som man jämför med svenska minor så är de här betydligt bättre. Det är såklart en personlig åsikt men jag tror många skulle hålla med. Det här är ett imponerande system av minor de har som är gjorda för att användas tillsammans med varandra och upplägget är jättesmart egentligen. Ni ser att jag använder en nyckel här. Det är så sen om man ska vrida andra hållet här. Nu ska vi se. Bam. Nu är den desarmerad. Så funkar den. Förenklat. Då går vi vidare till vad vi i Sverige kallar för försvarsladdning. Vad som i en amerikansk variant är en Claymore. Men här kallar vi det MON. MON 50, MON 90, MON 100, MON 200. Och det är de olika varianterna och de är olika stora, olika former. Och den här siffran jag säger det är inte bara benämningen på minan utan också verkansavståndet från minorna. De har jag placerat här tillsammans med OCM 72, jättevanlig hoppmina som kanske vissa känner igen, som hoppar upp för marken. Anledningen varför jag har placerat dem tillsammans det är för att de delar tändare som väldigt ofta är av varianten MOV 1, här är en MOV 3, här är en MOV 4, vad min personliga favorit är just MOV 4. En slagtändare, men på de här nya varianterna så har de också den här extra säkringen för de som upprättar att när man drar säkringen så påbörjas en armeringstid så det är säkrare för dem att upprätta om man jämför med hur de svenska minorna fungerar. De fungerar väldigt bra de här. Det finns såklart andra sätt att använda det. NM kallas denna. Skruvar i detonatorn. Chop. Slår man in den där. Elektrisk initiering. Kan betyda flera saker. Kan betyda att det finns någon med en liten knapp som man trycker på. Pang, smälls det. Kan också betyda lite mer avancerade saker. Som exempelvis MVZ72. Som då har en kabel, breakwire, brytkabel. Och då drar man ut den här spolen med kabel och krävs bara lite tryck på den här tråden och då öppnas kretsen och då smäller det. Så. Och har man riktig otur så stöter man på detta här. Som jag inte har någon modell på, men det är seismisk utlösning. Och man kombinerar dem med varandra. Så då är vi tillbaka på det. Känner vibrationer av dina fotsteg. Och det är ett problem för att man vill ju hitta minan innan minan hittar dig. Seismiskt gör det svårt. Men det finns saker man kan göra mot seismiskt. Men det går jag inte in på nu. Avslutningsvis har vi TM83 här som fordonsmina 14. Påminner om de här MON-varianterna jag visat, men den skjuter en styck projektil istället för massvis med splitter. Och det syftar till att slå mot fordon då. Och vi har PTKM1. Ja, PTKM1. Inte särskilt vanlig. Det här minan debuterade för första gången i det här kriget. Och det är en takslående RSV-verkan mot stridsvagn, också seismisk sensor på den. Och ingen får ju glömma handgranatsförsåt. Herregud hur mycket handgranatsförsåt det är i det här landet. De är väldigt uppfinningsrika.
är de. Och om jag ska dra en anekdot, är det 47:e brigaden som var i Suruvika-linjen, träffade grabbarna 300 meter av trädlinje. Man följde med igenom 53 handgranatförsåt på 300 meter och komplicerade handgranatförsåt också. Då vill jag bara avsluta med att säga tack så jättemycket för donationerna som har kommit in. Och ni anar inte hur skönt det är att kunna säga till dem vi har utbildat att grabbar, ni får utrustning nu. För att de gör extremt farliga saker utan utrustning. Och vi har ju också i utbildningen varit tvungna att, då vi har brist på utrustning, att ge dem att brainstorma lite med dem. Okej, ni behöver göra det här, men ni har inte verktygen. Ja, men hur gör vi då? Okej, och så får vi jobba fram oss lösningar. Men att nu kunna säga att de får utrustning är, ja, ni anar inte hur tacksamma de här och hur skönt det känns att kunna säga att de kommer få det. För man kan improvisera mycket, en minsökare är lite svårare att improvisera fram. Ja. Tack.